Utan jag blev utvisad. Du blev utvisad? Ja. Jaha, för tröjan. Ja. Fattar inte. Mm. Vi är igång. Så. Får säga till det till Johanna. Hon får sluta köpa såna här tröjor till mig. Ja, det, man får ju vara väldigt noggrann med. Ja, kursen rullar på. Ja, tycker jag. Ja, fredag. Mm-hmm. Idag. För en gångs skull. Eller ja, för en gångs skull. Ja. Nu, vi brukar försöka hålla oss till fredag. Japp. Yep. Och vi ska väl fundera lite på hur veckan har varit som vanligt. Vi kanske ska börja i den ändan. Vi kan väl, jag går in på kursens webbplats helt enkelt. Vi har ju haft något som heter aktivitetskontroll och nu tror alla att de är avregistrerade på kursen. För det där möter de när de loggar in nämligen. Det som vi har framför oss. Men vad jag tycker man ska observera är ju, det gäller ju att läsa vad det står. Och det står ju faktiskt ett frågetecken efter avregistrerad från kursen, frågetecken. Och är man inte avregistrerad från kursen så gäller ju inte det dig helt enkelt. Jag antar att det inte går att göra någon form av, du kan inte i MyModel kontrollera om man är avregistrerad eller inte. Så du kan inte ge det där meddelandet bara till avregistrerade. Så. Och sen så ser det ju inte riktigt ut så här för studenterna, för då får du gå in och byta roll där på Johan, uppe till höger. Switch role to student. Student. Ja, så snyggt. Så ser det ut för er studenter. Ja. Men det är fortfarande rött och det står fortfarande ett frågetecken efter avregistrerad från kursen. Ja, då, det var jag noga med. Ja. Men visst, det kommer lite frågor om det där på Slack också, så, men gå in och titta i LADOC. Kan jag bara säga om man är osäker på om ni är registrerade eller inte. Och där ska det inte stå att ni har ett avbrott på något sätt då. Nej. Och har man fått avbrott så har man ju fått det av en av två anledningar som vi har varit inne på. Antingen har man inte fyllt i det här formuläret som fanns här och talat om att man vill vara aktiv. Då är det ju kanske ingen större fara på taket, då hör man av sig och så får vi registrera på det igen. Ja. Jag kan tycka att det är lite värre om man har åkt ur kursen på grund av att man inte har gjort någon commit. Ja, det är ju definitivt riktigt, riktigt illa. För det handlar ju helt enkelt om att då kanske man kan tänka sig att man inte ens har kommit igång med några labbuppgifter eller några övningar, ingenting. Och det är ju 3 veckor har gått nu. Det är en tredjedel av kursen. Ja, det är det. Det är hög tid att ta tag i det här. Helgen räddad. Ja, det skulle jag nog säga att... Har man inte kommit igång med övningsuppgifterna, ja, då vet man vad man gör i helgen, som du säger. Alltså, då gäller det nog att borra ner huvudet nu. Ska vi titta lite vad man bör ligga till då? Vi kan väl vi kan väl ta vecka för vecka där egentligen, om man går in på studieanvisningarna där. Vad det är för någonting som man bör göra, och då kan vi mäta det här egentligen i vilka övningsuppgifter man bör jobba med. Mm. Och det här är ju såklart inte, det är minimum som jag ser på det då. Så jag menar, under den första veckan då bör man ju göra guiderna, och gör man guiderna och följer dem, så har man gjort då de här 2 övningsuppgifterna, Hello World och enkel addition. Eller fått en introduktion till dem i alla fall. Och har gjort sin commit. Och har gjort sin commit också. Så det betyder ju också att man kanske inte ens har kommit hit om man inte, vilket är lite olyckligt. Vecka 2, ja, föreläsen ska man väl titta på om man inte gjort det såklart. Och sen så finns det ett antal övningsuppgifter som man kan jobba med. Och nu är vi på vecka 38, kursvecka 3. Ja, och den här veckan så har ju fokus varit på något som heter Rayer. Och då är det väl lämpligt att man jobbar igenom de här 2 uppgifterna, åtminstone beträffande Rayerna. För det är precis just det som man kommer att jobba med i stor utsträckning när vi kommer till examinationsuppgiften sen. Mm. Så det är här, har man gjort de här eller i fas, då kan man ha en trevlig helg. Ja, eller har det här liksom framför sig att göra med helgen, då kan man ju kanske jobba lite med det innan Premier League-fotbollen sätter igång vid klockan 00:30, 01:00. Ja, jag kommer inte ihåg när det var. Ja, spela då. Precis. Du hade föreläsning också i veckan, jag föreläsning 4, det pratades Rayer, jag fick gästspela. Och vi trodde oss ha tekniska bekymmer, men
det visar sig inte i inspelningarna för mig. Nej, så att antagligen var det faktiskt på YouTubes sida som det drabbade. För jag såg att det drabbade alla på en och samma gång. Men på inspelningen på YouTube så fanns faktiskt all information där. Så den har kommit dit i alla fall. Så något problem med någon buffring eller något sånt där. Men det löste ju sig snabbt. Och handledningen, vi pratade sist om att kom dyka upp på handledningen något bättre denna veckan, men marginellt. Ja, marginellt, ja. Vi vet väl också av erfarenhet att ju närmare en examinationsuppgift vi kommer, desto mer aktivitet blir det också på handledningarna. Och det brukar bli lite mer i samband med att det är den här aktivitetskontrollen också. Ja. Så det kanske mest berodde på det. Vem vet. Men så ni vet, jag tror aldrig vi har haft så här mycket lärresurser tillgängliga på den här kursen. Vi har alltså 4 lärarassistenter plus oss 2 nu. Ja. Så se till att nyttja de resurser som finns. Vi är ju där för er skull. Mm. Jag får mycket frågor off hours, så att säga, där man kanske frågar på kvällar och sådär. Och jag försöker svara, och säkert du också, så gott det går. Men det är också svårt att handleda där man får en fråga, jag förstår inte hur, jag får inte igång någonting till exempel. Jättesvårt att svara på en sån fråga över Slack. Det är ju den typen av frågor ni måste vara med på handledningarna så att vi kan hjälpa er antingen på plats eller ringa upp via Slack. Vi har ju den tiden då. Har lite svårare att ringa upp via Slack andra tider eftersom det är mycket annat som händer. Det är möten, det är andra kurser, det är vloggar som ska spelas in och sådär. Så att försök att nyttja de här. Jag vet också, jag får många svar att jag jobbar, jag hinner inte. Och tyvärr, vi kan inte ta riktigt hänsyn till att ni jobbar. Ni ska inte jobba samtidigt som ni pluggar. Det är inte att rekommendera överhuvudtaget. Så är det väl? Så är det väl. Mm. Och lite statistik kanske? Ja, du brukar ju gilla det. Ja, men det kan väl inte vara intressant därför att det är ungefär 30 som har blivit avregistrerade. Mm. Det är rätt många ändå som har en gång, alltså för 3 veckor sedan, valde att registrera sig på kursen men som nu inte har fullföljt liksom, aktivitetskontrollen. Och just nu så är det då 132 som är registrerade på kursen. Mm. Och med tanke på hur få det är oss med på handledningarna så är det ju nästan löjligt. Ja. Jag menar, vi sitter ju mest på distans och handleder och det är ju 76 av er som läser den här kursen på distans och det är 55 som läser den som campusstudenter. Ja. Och det borde vara många, många fler som är på handledningarna. Ja. Och av er så har vi kanske pratat med 10-tal. Ja, ungefär så. Där, så att det är... sen så finns det ju en annan kategori, så har jag ju träffat några stycken. Det är de som har valt att examinera alla redan på examinationsuppgift 1. Där man har jobbat tidigare. Ja. Och det var ju spännande, framförallt så att jag igår gjorde det mitt under en av examinationerna så fick jag meddelande på en app att brandvarnarna hade löst ut hemma. Vad gör man då? Då försöker man komma ihåg, just det var idag Emma skulle baka bullar där hemma. spelar roll i alla fall. Huset blev rökfyllt men ingenting brann. Nej, det var väl tur. Ja. Så det var en spännande dag igår. Ja. Så var jag lite liksom ofta när jag examinerade så blev jag med ursäkt för det. Ja. Och återigen vill trycka på det här, alltså, de som examinerar innan känner ingen, alltså ni andra känner ingen stress för det, utan det är så gör vi varje år för de som vill jobba lite före. Det kan vara olika anledningar till att man vill jobba före. Man har jobbat med det här tidigare. Man helt enkelt ska åka bort senare under hösten och känner att man vill jobba ifatt lite. Men normalt sett så är ju första examinationen om 2 veckor. Så, ja, precis. Jag menar, det är ju följa studieanvisningarna där. Mm. Så liksom, ligger man i fas med det så ligger man bra till. Ligger man mycket bra till och med. Följa studieanvisningar, då kan vi väl kika lite på var vi är någonstans i dem. Då kommer vi in i vecka 39, det är nästa vecka kursvecka 4. Yep. Vi kommer att köra föreläsning, vad tar vi upp där? Då kommer vi väl att fortsätta och prata egentligen och lagra data, fast inte data av samma sort utan av lite olika typer. Och då kommer vi in på något som heter objekt och egenskaper. Det blir vår första kontakt med det. Mm. Och det är väl i princip det handlar om, ja. Mm. Och det var ju något du tryckte mycket på föreläsningen förra gången här, att i en array, även om det går att spara data av olika typer i arrayen, så försöker vi att fokusera. Har vi en array
Men till exempel bara nummer så stoppar vi inte in någonstans en sträng, och har vi en array av strängar försöker vi inte stoppa in en boolean mitt i det här. Utan... Ja, jag menar, det är ju som vanligt med JavaScript, man kan göra väldigt mycket. Ja. Det är som jag brukar säga, att jag har en bok som beskriver JavaScript som är sådär tjock. Och sen så har jag den där, jämte The Good Parts. Som heter The Good Parts. Ja, precis. Så att, precis, vi försöker ju guida er, även om man kan göra saker och ting på olika sätt, så försöker vi guida er på en väg som vi tror är ett bra sätt att göra det på. Och det behöver inte alltid vara det bästa ur prestandasynpunkt, det behöver inte alltid vara det bästa ur hur man lär sig språket, men vi försöker ju se till programmet som helhet och vad ni kommer att stöta på i kommande kurser och sådär, och så försöker vi hitta ett spår som gör att ni övergångarna till andra programspråk till exempel ska fungera så gott det går. Så då får vi lära oss lite om objekt här i veckan. Det blir ju en spännande föreläsning, en viktig föreläsning. Objekt i JavaScript är ju viktigt. Ja, så på något sätt tror jag också att jag kommer att introducera examinationsuppgiften här också. Mm. Eftersom nästa vecka, då är det fjärde kursveckan och femte kursveckan, så har vi ju den första ordinarie examinationen. Mm. Och då måste man ju såklart börja redan nästa vecka med examinationsuppgiften. Så det är därför som det är också väldigt viktigt att man jobbar igenom och följer de här studieplanen, så att man ligger väl i fas med övningsuppgifterna. För man spar ingen tid på att hoppa över övningsuppgifter för att snabbt ge sig på examinationsuppgiften. Den kommer ta mycket, mycket, mycket längre tid i så fall. Mm, så man förlorar tid på det i slutändan. Mm. Och vi ser ju att det finns en övningsuppgift kvar här, subjektiv sortering av array, som man kan göra. Men parallellt med det här så börja läsa igenom examinationsuppgiften så att ni vet vad som förväntas av er. Och påbörja den. Den är väl, nu får du rätta mig om jag har fel, för det var ett tag sedan vi körde den här kursen och jag har inte hunnit titta på den. Men om inte jag minns fel så är den här en typ av uppgift som... man kan ganska lätt, den är isolerad i mindre delar, lite likt Tiny Tunes och de här. Ja, då heter det Tiny Funks. Ja, den heter, precis. Tiny Funks, just det. men visst är det som så, ja, det är klart och tydligt avgränsat. Den är väldigt, väldigt, väldigt hårt styrd. Ja, och det är inte en stor uppgift utan många små kan man säga. Så att, det är mycket mer att man kan smyga igång med den, och även om man kanske inte klarar de sista uppgifterna där i, så i alla fall i början är ni nog väl förberedda för. Och då är det ju viktigt också då, om man väljer att göra det, att man verkligen följer guiden för det här då, med den praktiska examinationsuppgiften. Så man inte beter sig precis som det här, vår övningsuppgift, och trycker in det här reprot under your exercises. Nej. Katalog då, som ni kanske har då, eller som ni har. Utan följ guiden där, så blir allting rätt och riktigt. Noga. Får ni något problem på vägen, hör av er i så fall. Ofta blir det ju så, får ni ett problem någonstans, då är det nästan lönlöst att fortsätta, för då är det något som saknas och som kanske soppar till det senare. Mm. Så det är nästan bäst att försöka ta tag i det där felet direkt när det uppkommer i så fall. Men följ guiden, den är up to date. Ja. Men det här kommer jag ju prata om. Föreläsningen nästa vecka, misstänker jag i alla fall. Jag har inte faktiskt hunnit gå igenom den än. Något ska jag göra på helgen. Ja, precis. Ja, jag ska ha LAN hemma för 12-åringar, så det blir spännande. Jag tar hellre förberedning för föreläsningen. Ja, nästan så att jag kan vara lite sugen på att jobba lite i helgen. Nej då, det ska bli jättekul såklart. Har vi något vi ska titta på idag, tycker du? Jag vet inte, vi pratade ju lite här faktiskt på lunchen runt omkring det här, men att vi kanske skulle ta och kika lite på och koda lite. Och eftersom jag håller på att ta blodsockerkurva, så är mina fingertoppar helkörda efter alla stick i fingrarna här. Så Johan, du får gärna koda. Då ska vi koda. Så vet jag inte riktigt, jag har faktiskt förberett eller tänkt ut en liten uppgift. Men jag vet inte om vi ska ta den, ärligt talat. För du nämnde någonting på att det kanske skulle vara kul om vi kunde presentera egentligen hur de här, som jag lite snabbt gick igenom i föreläsningen, den senaste föreläsningen, de här med map och filter och vad det nu var för någonting. Det vi kallar iteratorfunktionerna, de kom väldigt snabbt på slutet där, när alla började nicka till lite i slutet på föreläsningen. Och
Jag tycker det är väldigt kraftfulla, väldigt kraftfullt sätt att iterera eller loopa över, över olika saker. Kanske inte alltid är det mest prestandaeffektiva, men på något sätt användarhänseende, när man använder det som utvecklare, så är det väldigt trevligt. Så vi kan väl titta på något sånt då kanske. Jag ska bara... Jag tänkte att jag skulle plocka fram det i kurslitteraturen. Vilket kapitel om det här finns i. Jag är ju inte helt nöjd med Linux i alla avseende vad det gäller när jag presenterar saker och ting. För jag får massa notiser som dyker upp här från Facebook och klockor och allt möjligt. Men vi får väl klara oss utan det där. Eller klara oss ändå. Vad jag gör nu, jag bara sitter och skapar en katalog här. Ni kan se det som en övningskatalog eller något sånt där. Då ska vi se. Det har kommit en ny version av Visual Studio Code som jag verkar inte kunna installera automatiskt. Den måste ladda ner den manuellt. Det brukar man inte behöva. Nej, det ska ju räcka med att du väljer att titta ner. Ja, då kommer jag bara till en ny laddning. Alltså, ja. Ju... ja, ni ser. Herregud. Kan jag inte stänga det där? Ni som har koll på Linux, jag är så jäkla ny till Linux, så har ni koll på Linux, hur liksom på Macen är det så jäkla skönt när man kör in och delar sin skärm, så går det in i prestationsläge, så slipper man alla notiser och allting, men det får jag inte riktigt till här. Ja, vad ska jag göra? Jag ska måste bara titta på en sak. Du pratade ju om att vi kanske skulle nyttja det här. Jag bara tänkte på det. Om du vill ta bort störande moment här, så kan du gå in i Zen Mode. I Visual Studio Code? Ja, eller ja, det finns en förskräcklig massa olika. Det kanske ser annorlunda ut beroende på. Det kändes spontant som jo, men det kanske det inte var. Hur kommer jag därifrån? Det blir en lång, lång väntan för editor layout. Nej. Där, sen mode. Ctrl KZ. Nu är vi verkligen i sen mode här. Cool. Vad gör jag ändå om jag trycker på den? Då får jag samma för två ställen. Okej. Jaha, nej, det vill jag inte. Stopp. Vad vill du göra? Jag vill ta bort ett fönster. Jag vill bara ha ett. För jag bara en. Så. Ja. Mm. Nej, vad vill jag göra? Ja, jag vet inte om vi ska titta på det där egentligen. Jag nämnde ju några. Och det, men kurslitteraturen tar de ju också upp några av de här. Jag vet inte om det är de här de kan mena med. Alltså high order functions egentligen. Sen higher order functions är ju... Det finns ju liksom någonting där under. Nej, det var ett annan rubrik. Det är ju snarare en språklig konstruktion som gör att en funktion men alltså kan skicka som ett argument. Där nämner man filtering, om man har transforming och reduce pratas det om här. I vilket kapitel jag nu är in i. Kapitel 5, Higher Order, heter det. Men det kunde vara lite intressant att titta under huven på vad det är för någonting som händer, till exempel när man har en array med lite siffror i, kan vi väl säga. Ja, jag kommer inte på något bättre. Men... Nej, men det är så enkelt som möjligt. Så? Ja, och jag menar, hur skulle vi nu, om du till exempel vill göra något med det här? Vi plockar ut alla värden som är mindre än 5. Det första man kanske kommer att tänka på det är att vi gör en for loop. Vi behöver ett index som vi, eftersom vi har nollbaserat, så börjar vi på 0. Och så länge som, och när det är arrayer så blir det ju alltid mindre än r.length. Alltså när i kommer i det här fallet att vara 7, 6, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kommer att fungera.
eftersom längden på arrayen är 7. Men när i blir 7 så är den lika med längden på arrayen och då kommer den att avbryta den här. Och jag väljer att, ska vi skriva så för att vara väldigt duktiga. Vi itererar alla nummer. Vill man kontrollera så går det ju givetvis att stanna debuggen, men det går ju också att göra bara ett R. Och så hämtar vi ut indexnumret och bara skriver ut det där sådär. Och det kan vara rätt bra att göra en sån här grej, kan jag tycka. Ja. Sen kan man ha synpunkt på att man använder konsollogg, men skitsamma. Det viktiga är att man på något sätt får någon förståelse för vad det är som händer och sker här. Nu har inte jag MP, jag har bara tomt repo här, så jag har inte package.json och nodmoduler och sådär installerade. Mm. Så att jag kan inte köra npn start, för då kommer den, vi kan ju testa, ska jag visa vad som händer. Npn start, då står det bara det finns liksom ingen package.json. Vi kan ju i och för sig göra en sån, va? Nej. Avbryter det. Skriver npn init. Ja, det var det jag skrev. Ja, men stopp. Aha. Mellanslag minus y. Ah, så då blir den tyst. Ja, då bara för... Ta den standardinställningen. Ja, och då måste vi in i den. Och nu är jag i sen mode, så att det går jag se. Show open, bla bla bla. Hur lämnade man den? Ja, jag... Ctrl-KZ. Shift-Ctrl-KZ. Escape några gånger tryckte jag. Men det var på Windows det. Nej. Close saved. Nej. Men den här är ju verkligen fantastisk. Där står det kanske. Nej, det är bara terminalen. Ja, men shit. Hopp, F11 då? Ja, titta, F11 funkar. Ja, då hamnar vi fullscreen om man gör det. Ja, och det är väl, om jag trycker fullscreen, då kommer jag dit. Jag kan ju vara här istället, det är nästan bättre. Ja, då slapp du alla stycken. Då behöver jag ett skript. Vi har ett test inlagt som gör någonting. Den bara skriver att vi inte har specificerat några test. Men jag kan ju lägga till en start här. Det här behöver ju ni inte göra nu, för vi har ju gjort det här för er. Men det kan ju vara bra om ni ska testa någonting själv. Och då talar jag om att den här, när jag skriver npn start, då vill jag att den kör igång Node med utgångspunkt från app.js. Svara den där, öppna ny terminal, npn start. Sådär, och då ser vi att det här verkar ju fungera. I konsolen här så har den nu skrivit ut alla våra siffror. Sådär, det var ju precis det vi ville. Mm. Bra. Vad var det jag skulle göra? Jag skulle ta ut alla tal som var mindre än 5. Ja, okej. Till exempel. Då känns det ju att... jag är inte vän med mitt tangentbord. Det här med att byta från Mac alltså. Nej, men du ser. Jag är inte alls kompis. Någonting var då? Jo, är i. Om det här talet nu som vi är. Om det var mindre än, vad sa vi, startvillkoret var? 5. Om det är mindre än 5 så behöver jag göra någonting. Och då... vill jag inte göra för mycket på en gång så kan vi väl göra så där. Vi skriver ut RI i det här fallet. Mycket rött får man. Jag har nog inte min editor riktigt inställd vad det gäller tab. PM start. Så kör vi den där. Japp, 2 och 3 verkar ju vara de enda som är mindre än 5. Det kan väl stämma. Mm. Nu var det nog inte som så att du tänkte att jag skulle skriva ut dem här i konsolen, utan du ville nog att jag skulle... vi kan stoppa in dem i en annan array. Ja. Och då skapar jag mig en ny array som heter result, och jag låter den vara tom från början. Ja, så vi måste ju börja med en array, och den ska ju rimligtvis vara tom då. Så det du måste göra här nu då, det är ju att knuffa in dem, alla de här värdena som är just mindre än 5, istället för att skriva ut dem. Och det där kan man göra på rätt många olika sätt, men det bästa sättet tycker jag det är att använda just push. Ja, för då läggs den till i slutet. Ja, precis. Jag skulle ju kunna ha någon annan räknare som håller reda på var jag är i arrayen eller någonting, men det blir väldigt stökigt. Ja. Det här är lättast bara pusha in det i arrayen i result. Och sen kan jag ju då, om jag vill, nu kör jag med min debugger här, eller med min konsollogging, men jag kan köra den där och så ser jag 2 och 3 ligger nu inuti en array, precis som vi
ville ha det här. Okej då, nu säger vi då att när du nämnde debuggen då, så det kanske vore kul att köra debuggen här. Okej. Så hur ska man gå tillväga för att göra en sån sak då? Det man vill göra är ju att ha radnummer. Som jag inte ens har längre. De har jag lyckats trycka bort med något snabbkommando. Man får ju stanna debuggen i det här fallet. Vi får gå ur, tror jag, den där läget så att vi kommer åt alla våra saker. Vi trycker väl på den lilla debug-knappen här till att börja med. Ja, det man kan se här uppe nu då, där det är uppe, lite lägre upp där, just där du har den där kugghjulet där, så är en liten, ja, om den är orange va, punkt som är där, så betyder det att aha, ja, det är inte, den är inte konfigurerad. Det finns inte en launch JSON. Och det här betedde sig annorlunda än vad det gör faktiskt. Ja, okay. För här fick du inte välja. Nej. När jag gör det här på Windows, då får man upp ett val nämligen, där man får välja, vill du debugga i Chrome eller vill du debugga i Node? Och då är det ju viktigt då att man väljer Node. Ja, för eftersom vi inte har börjat med webbläsaren. Nej, utan det blir först nästa. Om vi kan ju se vad det står här. Här står det ju Node. Men alltså, ofta är, eller det kan vara som så att man har fått ett val här, och då gäller det att välja rätt miljö så att säga. Här behöver inte jag göra någonting egentligen nu, det är bara att stänga ner den där. Det är bara att stänga ner den där, ja. Och sen så är det ju bara att antingen gå in via debug-menyn eller välja just där du var. Mm. Jag trycker på den där så kör vi igång. Poff! Då stannar den här. Nu kan vi titta här ute i våra, bland alla våra variabler, hur det ser ut. Då har vi en, det blir svårt när det var så här. Jag kan bara lägga musmakron också ovanför result. Kan vi, så kan man då se att det minsann är en array som har två stycken element i sig, och vars värden är 2 och 3. Och vi borde hitta den här med, där ja just det, result i en array 2 och 3. Man kan också lägga till den som en watch. Genom att skriva result där så kan vi liksom ha våra egna miljöer där nere. Lite lättare att hitta dem. Förmodligen så kanske vi kapslar in det här i modul också. Vill vi returnera resultatet? Det är så ni kommer att jobba väldigt mycket nu i början. Kan jag sätta brytpunkten vid for-loopen där istället? Ska vi se. Där. Ja, och sen så kan du ta och göra reset eller restart på den där, eller så kör man om det här från början. Det som är lite intressant här, det som jag har fått frågor på rörande debuggen då, det är liksom, vad betyder de här olika symbolerna? Ja, här uppe. Ja, och jag menar den som vi går från den första där, så continue, det betyder att fortsätt bara tills programmet är färdigt, eller till nästa, nästa brytpunkt. Så om jag klickar på den nu? Då kommer du fastna på den sista brytpunkten där. Precis. Då kan vi köra restart igen där. Och den som är därefter där, det är ju den som man använder när man vill stiga igenom helt enkelt de satserna som finns utan att hoppa in i några funktioner. Så det är väl den som jag skulle i det här fallet använda mig av, om jag skulle ta och stiga igenom den här och se verkligen vad det är för något som händer när man kör den här. Och då ser vi ju här nu då att när i är lika med 0 så kommer ju 2:an att läggas till mycket riktigt, och 6:an kommer ju inte att läggas till. Då hoppar den över den, och sen nästa gång så är ju i lika med 2 och då borde... 3. Nej. Ja, i är 2. I är 2, så värdet, elementets värde är 3, och den kommer ju läggas till. Och sen så går vi igenom allting där, för det är inget av de resterande. Och sen är vi färdiga. Och sen så råkar man hoppa då in i loader.js, och det kan hända. Men det är bara att stänga den fliken. Det finns ju en massa kod här liksom i Node som exekveras så fort som vi kör våran egen kod. Ibland hamnar man i den där, och kommer man inte därifrån, då gör man enklast i att man avbryter det hela. Nu är brandlarm på gång. Nej, nu ska jag mäta mitt blodsocker, men det gjorde jag innan. Step into, det är ju ganska likt step over, men med skillnaden som du sa då, att här går man in i funktioner också, man följer dem in. Och det är till exempel inte jättekul om man har console.log till exempel och väljer step in, för då är det risk att man går in i log-funktionen som finns av systemet, och då känner man inte igen mycket. Nej, det så den vill man gärna gå över, en sån typ av inbyggd funktion. Ni vill ju säkerligen däremot gå in i era egna funktioner sen, så då får man skilja på det där lite. Och sen om man är inne i en av sina egna eller någon annans funktion också för alldeles, så kan man också lämna dem utan att behöva gå igenom hela. Ja, precis.
Restart har vi berört, ja. Och stopp är också ganska naturligt. Det kan ju vara viktigt också att ibland så kanske man fortsätter att koda när man har debuggen igång och sen, så här, och sen så förstår man inte varför man får ett helt annat resultat när man kör continue här. Och det, har ni börjat göra förändringar i koden, stoppa det här och så startar ni en ny debuggstation när ni ska titta på någonting. Och har man då lagt ut ett gäng sådana här brytpunkter, så enklaste sättet att bli av med dem där, det är att gå in på debug-menyn och... Nej, nu är jag på fel ställe. Debug-menyn säger du, där uppe ja. Och sen så har du remove all breakpoints. Då försvinner alla. Sen kan man ju också se dem nästan längst ner till vänster där, vilka som är aktiva. Ja, just det. Jag vill testa en grej. Ja. För det här pratar vi om att vi inte visste riktigt hur det hanterades. Ja, men det är klart, vi måste starta den ändå. Ja, det blir ju konstigt här. Hur ska jag då? Jag bara tänker om jag gör en sån så kommer den inte. Nej, det var ingenting. Glöm det. Det blir nästa kurs. Ja, precis. För när vi är webbläsaren sen, då kan vi skriva debug i vår kod, så kommer webbläsaren att stoppa debuggen på den raden. Det funkar nog inte riktigt likadant på servern. Ja, det var lite kort om debuggen, och vi skulle fortsätta med det här egentligen. Vi skulle göra det här på ett annat sätt, va? Testa på att använda oss av de här. Alltså om man inte vill skriva det där. Mm, för det är ju lite, alltså det där ser lite skrämmande ut om man är ny till programmering. Det är rätt så mycket att hålla reda på. Det är i och det är r och det är parenteser och sådär. Det finns ju mycket enklare sätt för läsbarheten framförallt. Och några av de här som vi pratade om, det var ju, jag tänkte vi kunde ha den kvar. Ja, jag tänkte... jag kommer inte ihåg hur man gör en kommentera bort. Aha, men då går du in på finns ju edit och sen toggle line comment. Där, Ctrl Shift 7 är det. Så. Ja, då finns det ett annat sätt att göra det på. Ja. Det finns ju de här iteratorfunktionerna. Och då får du ta och kommentera bort även den där du deklarerar result. Just det. Faktiskt. Den kommer vi att få på köpet. Ja. Iteratorfunktionerna lever på arrayer. De tillhör arrayen. Precis som length är en egenskap på en array, så finns det iteratorfunktioner som är metoder på arrayen. Och skriver jag r punkt så kommer vi att få upp en lista på alla de här, och det är de här boxarna här som vi ser som är metoder. Och det står ju också inom parentes, och tittar vi lite längre ner så ser vi att det finns, trodde jag, fick vi inte upp length? KL, där ser vi en property, alltså en egenskap som är längd. Och den skiljer sig från en liten blå box där istället. Men här finns det ju väldigt mycket att välja på. Och de här får man ju helt enkelt lära sig vad det finns och hur man kan nyttja dem. Vill man inte lära sig allt för mycket så kan det vara bra att känna till for each, tycker jag. Nu är det kanske inte den smartaste metoden att använda i det här fallet, men det är en metod i alla fall. Och vad man gör är att man anropar den här metoden forEach. Då kommer den här metoden att hjälpa oss att stega igenom arrayen från 0 till hur lång den nu är. Vi behöver inte tänka på startvärden, slutvärde, utan den här kommer att se till att stega igenom hela det den gör. Vi har alltså inte riktigt samma flexibilitet här i att vi skulle kunna hoppa över de två första och två sista värdena och sådär, men... I 99% av fallen så vill man alltid stega igenom en hel array. Det är liksom det man vill göra. Det här är en metod. Det betyder att vi behöver ha parenteserna efter här. För det är ett metodanrop. Sen blir det lite överkurs här nu då. Det är det här det börjar bli svårt. Och det är här det här higher order functions kommer in. Och anonyma funktioner. Och vi har kanske inte pratat jättemycket om det här. Men funktioner i JavaScript kan man skapa i princip vad som helst. Och man kan skapa anonyma funktioner. Alltså funktioner som inte är namngivna på något sätt. Normalt sett när vi har skapat funktioner hittills har vi kallat dem någonting. Vi har kallat funktionen get all even numbers och get all odd numbers och get all odd numbers. Alltså den typen. Men vi kan skapa funktioner som inte är namngivna. Om jag gör så här så har jag skapat mig en funktion som inte är namngiven. Vad forEach kommer att göra här, det är att den kommer att anropa den funktionen vi skickar som ett argument in till forEach. Och den kommer att anropa den här funktionen för varje
värde som finns i arrayen. Och det betyder att vi kan inom klammerparenteserna här skriva kod som kommer att påverka varje element i arrayen. Eller där vi får tillgång till varje array, varje element i arrayen. Vi påverkar inte dem, men vi får tillgång till varje element i arrayen. På samma sätt som vi här inne får tillgång till varje element i arrayen genom att skriva ri. Men hur får jag tillgång till den då? Jo, for each, den kommer att skicka med, och det här borde man kunna se i dokumentationen for each. Nu ser det väldigt, väldigt kladdigt ut här. Men det står for each callback function value. Det första som vi kan få in är value, ser vi där. Och det kan vi ange här. Vi behöver inte skriva value. Nu gör jag det. Men den här kan vara vad som helst. Value här kommer hela tiden att, varje gång den här funktionen anropas, så kommer value att motsvara ett värde i arrayen. Så första iterationen. Så blir det 2. Ja. Sen blir det 6 därefter. 3. Och 3 är 8. Så, ja. Så den här kommer, alltså, funktionen kommer anropas 7 gånger då? Ja, precis. Okay. Och det är här jag sa, det kanske inte är det mest resurseffektiva sättet. För det som händer här är att den kommer att behöva skapa den här funktionen på heapen, den kommer att behöva, eller på stacken, den kommer att behöva anropas ett antal gånger. Det kommer att bli lite resurskrävande eventuellt. Men nu misstänker jag också att tolken här, JavaScript-tolken V8-motorn, kommer att vara ganska snäll mot det här och optimera bort ganska så mycket, så den är nog inte jätteelak i alla fall. Nej, vi kan väl säga så här, man ska inte vara rädd att använda de här om man är orolig för liksom att man kommer förlora massa i prestanda. Det måste till sådana enorma datamängder för att det här ska visa sig att det här är en långsamt sätt att göra det. Ja. Så det ska man definitivt inte vara orolig för. Utan 9 gånger av 10 eller 9999 gånger av 10 000 så är den här väldigt bra. Men okej, ska man loopa igenom jättestora datamängder och göra saker och ting, så är det väl mindre bra. Kör den där. Vi får samma resultat. Den skriver ut allihopa. Jag skulle också kunna givetvis stanna debuggen och så kan vi titta på den där. Jag kommenterar bort det här. Ja, jag trodde inte du skulle ge det på for each. Nej, jag kommer. Så tar vi och kopierar det här. För egentligen så vad den här for each har gjort, det är att eliminera for-loopen. I det här fallet ett annat sätt att skriva det där på nästintill, som är lite lättare att läsa. Men vi behöver fortfarande göra det här jobbet med att testa om den är mindre än 5 och pusha in den. Men istället för RI här som vi hade i for-loopen, så kan jag testa mot den här value. Och jag kan pusha in value i result arrayen. Sådär. Kan jag sätta en breakpoint där? Kan jag inte, va? Det är ingen. Jo, titta, det funkar. Det var trevligt. Nu stannar den där varje iteration. Ja, det är så den gör jag. Vi kör några runder då. Vi kan köra continue. Så, och vi ser här. 2 och 3 har kommit in och så kommer den där att fortsätta nu för varje iteration. Men den följer ju inte på någonting mer. Så, ja, resultatet blir faktiskt exakt samma sak som där uppe. Men jag kan tycka när man... Det krävs mer att förstå den här än vad det gör med en for-loop. Men när man bara tittar på den så är läsbarheten mycket enklare. Ska vi göra det svårare? Ja, vi ska göra det svårare och ännu mer läsbart strax. Ja, okay. Nej, för det jag tänker på är att om man tittar här uppe, det är så himla lätt att man råkar göra en sån där. Ja, visst, verkligen. Och sen sitter man och det funkar att man får en bugg. Man kanske inte ens upptäcker den här buggen att nu kommer inte, eller nu får vi med en undefined i slutet också. För det är det man får. Ja, precis. Alternativet att man har råkat vända på den där, det där med krokodilmunnen, om den är, vilken den äter, största, minsta, det var inte ens stora styrka, och så funkar ingenting nu helt plötsligt, den går liksom aldrig in. For-loopen är ju lite knepig på det sättet. Det här sättet är ju lite renare, att för varje värde gör det här och testa om värdet är mindre, i så fall lägg in det. Det blir ganska läsbart. Vad jag tror att du är inne på, det är att det finns ett annat sätt att skriva funktioner på. Ja. Och det har vi inte berört alls, va? Nej, vi har inte tagit upp det. Nej. Eftersom det är just tillsammans med den här typen av metoder som man använder sig av, det som kallas arrow function. I stor utsträckning, eller i störst utsträckning kanske man ska säga.
Och det är helt enkelt bara ett annat sätt att skriva på som är lite kortare, för vi programmerar i slö av naturen. Mm. Ja. Ta bort den där. Och sen skriver jag så där istället. Och nu när jag skriver så kan jag väl göra så där. Nu var det så himla länge sedan jag programmerade, känner jag. Men... ja, det får inte vara ett mellanslag innan. Ja, där får kanske inte vara ett mellanslag. Så. Den här nu kallas det där en arrow function. Men det, ni ser ju, jag håller över, så ser man vad det här egentligen motsvarar. Alltså det är fortfarande en funktion som har en parameter, value, och som anropas då för varje på det här sättet. Hade jag velat ha flera parametrar så måste jag ha parenteserna, och då gör jag som vanligt sådär. Det är faktiskt som så att for each är lite klurig, för den skickar även med indexet. Har du ytterligare en parameter som är arrayen i sig? Ja, om man vill. Ja, just det. Och så fortsätter det. Men det är kanske inte så vanligt att man behöver indexet. Testa den där. Jag gör en sån där bara. Sätter jag brytpunkten där istället så blir det tydligt. Så, ja, funkar ju utmärkt fortfarande. Nu har vi förenklat det ytterligare. Vi har fått bort nyckelordet function. Nu kan vi ta bort den där också, parentesen då, som vi inte behövde den. Så behöver vi så. Och det är det här som ni studenter tycker är så himla trevligt. Att man kan göra på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olika sätt. Ja. Jag vill lära mig det bästa sättet, det beror på situationen. Nu är det ju som så här, att det här att ta reda på och jämföra och filtrera värden i en array är ju någonting som man ofta ställs inför. Vi vill hitta alla personer som är födda 2010, vi vill hitta alla tal mindre än 5, vi vill hitta alla strängar som har ett frågetecken i sig, vi vill och så vidare och så vidare. Ja, för det är det vi gör här nu egentligen med båda de här kodsnuttarna som du har skrivit, är att vi filtrerar innehållet i en array och kokar ner det till det som vi vill ha, eller väljer ut det som vi verkligen vill ha och är intresserade av. Och det är en oerhört vanlig situation man ställs inför. Mm. Vilken tur att det finns någon som har tänkt på det här, och så att det finns någonting färdigt att använda. Ja. Om det var det du tänkte på nu att du skulle komma till. Det var det absolut. Mm. Och så blir jag distraherad av att min familj har en Facebook-konversation som kommer upp mitt i allting. Ja. Men det får ni leva med. Jag hoppas att den är rumsren, men det borde den väl vara. Jo, det finns inbyggda. Vi kan titta här då. Vad har vi? R. Punkt. Och jag gav väl en liten ledtråd när jag sa det här att man till exempel vill filtrera en array. Ja. För det är ju det vi vill göra. Vi vill filtrera ut vissa nummer. Och då kan man ju börja fundera då. Filtrera. Det var ju inte någon bokstavsordning på det här, ser jag. Jo, där var det va? Filter. Mm. Array. Punkt. Filter. Då tittar vi. Vad tar den där då? Då står det här, den tar en callback-funktion med, där den första parametern är numret. Den andra parametern är ett index. Och sen blir det väldigt förvirrat här. För, ja, det är samma faktiskt, ja, parameter som precis. Det är till for each. Ja. Sen kan jag ju tycka att det kan vara svårt att läsa och förstå den här dokumentationen. Så ofta när jag inte känner till en metod som finns, utan jag vill lära mig hur den där egentligen fungerar, då brukar jag gå till MDN. Och i det här fallet så skulle jag då skriva MDN mellanslag. Nej, det var inte MDN.com. Nej, jag skulle skriva MDN array mellanslag. Ja, just det. MDN mellanslag array mellanslag filter. Då kommer jag att hamna på rätt ställe. Där, developer Mozilla. Och här finns det som jag personligen tycker är trevligt då. Det är alltså att se ett lite programkod som visar hur det här fungerar. Hur det hjälper mig att förstå det. Sen såklart finns ju alla de här sakerna som visades här i Visual Studio Code lite längre ner under syntax här. De lite mer kryptiska sakerna egentligen. Där finns det verkligen dokumenterat då vad de olika parametrarna, innebörden av dem egentligen. Men det som är intressant när man går dit i alla fall, det är som sagt de här programexemplen som finns. Mm. Vi såg ju här att det funkar på samma sätt. Vi får in value från den här arrayen. Vi använder den med en arrow function på det där sättet. Och sen är det ju lite speciellt här nu då. För vad den här funktionen förväntas göra, det är att returnera
true eller false beroende på om värdet i arrayen uppfyller vårt villkor. Om vi vill ta med det här så returnerar vi true. Om vi inte vill ha med värdet så returnerar vi false. Yeah. Alltså skulle jag skriva return true här på alla så betyder det här ta med allt. Mm. Väldigt meningslöst. Men vi kan bara testa. Men var hamnar resultatet någonstans? Det är ju det man vill fråga sig. Det filter gör här till skillnad mot for each, det är att den skapar en array som den returnerar. Och det var här du var inne på att vi ska kommentera bort den där. För att vi kommer få en ny array skapad till oss i det här fallet. Och den kommer heta result. Sådär. Så vi behöver inte skapa den tomma. Så vi kan bara köra det här. För det här borde liksom ge exakt samma innehåll. Så det blir liksom det blir två helt olika arrayer. En för r och en för result. Har jag inte vad jag som är fel? Kommentera bort for each-historien där kanske. Ja, just det. Så ska man inte kommentera bort. Nej, det ser jag. Så, nu är det dubbelkommenterat men det gör ingenting. Så. Och då ser vi resultatet, en array som är 7 lång, den innehåller allting. Och det var för att jag skrev true där. Skriver jag false där så kommer vi inte att få någonting mer än en tom array förhoppningsvis. Restart. Så, en array som innehåller något. Yep. Ja. Så här är vårt villkor. Vad är det vi vill filtrera på? Jo, vi vill filtrera på om value är mindre än 5, sa vi va? Mm. Och det är ju ett boost uttryck. Ja. Så det där blir ju antingen true eller false. Vill man vara tydlig då så kan man ju göra så där om man tycker det är lättare. Alltså man skriver parenteser runt det här booleska uttrycket som returnerar true eller false. Men det finns ingen anledning till det i det här fallet egentligen så jag tar bort dem där. Vi testar den. Nu ser vi att vi har fått en result där som är 2 och 3 precis som vi förväntade oss. Bra! Det här går för enkla ytterligare. Ja, då gör vi det. Ja. När det är en sån här arrow-function, när dess enda uppgift är att returnera ett värde, så behöver man inte ha några klammerparenteser. Man behöver inte ha något return statement eller ett nyckelordet return. Inte om du bara har en enda sats så behöver man inte skriva return under förutsättning att man tar bort klammerparenteserna. Ja, så vi tar bort klammerparenteserna och så gör vi sådär. Vi börjar likna det där exemplet vi hittade på MDN. Nu har vi kokat ner det här ytterligare. Jag kan tycka att läsbarheten på det här är lite tydligare. För om vi tittar vad det står så står det. Skapa en variabel, result. Och tilldela den en annan variabel. Eller en annan array i det här fallet. Som vi filtrerar på någonting. Vad filtrerar vi på? Jo, dess värde som är mindre än 5. Mm. Så allting som i den här arrayen är mindre än 5 kommer hamna i result. Väldigt, väldigt lättläst, väldigt kort och fungerar exakt lika bra som den här for-loopen som vi inledde med. Och det här styrkan kommer kanske nu också där man börjar se det här med att slippa ha semikolon. Mm. För egentligen om man ska vara petig och man ska använda semikolon så ska det nog börja se ut så här på något sätt. Och, eftersom det är slutet på ett sats så det blir helt enkelt väldigt rörigt att börja blanda in massa semikolon i det här. Det blir enklare när man tar semikolon. Det gäller för er som kanske är lite sura på oss att vi valt att inte köra med semikolon. Då. Nej, vi har valt en kodstandard. Ja, den kodstandarden använder inte semikolon. Precis, men vi tycker om det för att det är egentligen annan här det landar. Det här är lite överkurs. Det finns ju flera sådana här funktioner som gör massvis med olika saker. Men så fort man ska göra något med en array så kan det vara bra att veta att antagligen om jag behöver göra det här så är det många som har behövt göra det här genom åren. Och då kanske det finns den här typen av funktioner som underlättar för oss helt enkelt. Ja. Ja. Det är ingen mening med att dra map på de här. Nej, jag tycker inte. Utan då får ni läsa på. Men
det här introducerar faktiskt ganska mycket. Ja, det introducerar arrow functions, det introducerar higher order functions. Mm. Det här är begrepp som är dels ganska nya, i alla fall arrow functions, nya i JavaScript-världen. Mm. Och higher order functions som är ett väldigt en relativt avancerad företeelse och någonting som man inte har i alla språk heller. Det är inte säkert att man har higher order functions i andra programmeringsspråk, men här har man det. Och det gör att man kan göra den här typen av konstruktioner. Nu får jag bara notiserna på klockan, så då verkar det vara att gå i helskärm med en bra grej. Vi ska inte fortsätta prata om det här, vi har nog suttit en timme snart. Ja. Utan, vi pratar lite om, för jag kollade faktiskt lite på vad vi gjorde förra året. Ja. Och då pratade vi ju lite om felsökning. Du la rätt mycket tid på det här. Jag undrar om vi inte ska lägga ut en liten blänkare om så man kan gå in och titta lite på det i den förra årets vlogg faktiskt. Så behöver vi inte ta upp det här nu, för det är ingenting som har ändrat sedan dess. Nej, precis. Då kan man ju göra som så att man går in i videolog och så bläddrar man ner och då är vi på vecka 30. Det var samma vecka förra året, va? Så att man kan man gå. Där pratade vi ju om lintning, testning och debugging, det tror jag vi sa sist. Så den kan ni ju gärna titta på om ni vill veta ännu mer om debuggingen. Här sätts ju jag på prov. Ja, det var då du kodade det som jag drog på föreläsningen förra året. Ah. Som du drog på föreläsningen i år? Förra veckan. Ja, just det. Så ja, vill ni se när jag gör bort mig och kodar? Men där har jag min Mac, titta. Så då är jag nog lite mer bekväm i alla fall med att hitta. Så kan ni väl titta på den och då det är mot slutet här någonstans. Ja. Det är för mig att den här var rätt så lång. Ja, och det handlar lite om det här med felsökningsstrategierna som man kanske tycker är svårt. Man möts av en massa felmeddelanden och så vet man inte hur man ska nysta i det där. Och jag tänker mig att det kanske är lite sånt jag tittar det på. Det är framförallt det här med om man råkar ta bort eller lägga till en klammerparentes för mycket. Mm. Hur löser man det? För man får väldigt märkliga felmeddelanden. Ja, precis. Så ett tips kan ju vara faktiskt att titta på den. En liten sån här. Ja. Helgunderhållning. Ja, kanske det. Ja, jag får kanske sätta på den på LANet hemma så får ungdomarna lära sig något också. Ja. Mm. Ja, vi får väl se. Men jag tycker vi önskar alla en trevlig helg med det. Ja, det gör vi. Hej. Hej.